Jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer en video där jag tänkte visa hur man kan spela in saker på sin skärm, så som jag gör just nu, göra skärminspelningar, med ett gratis program som heter Krut. Det fungerar fint, av allt jag kan döma. Och jag tänker börja med att söka på Krut. Jag går till Google, men du kan använda vilken sökmotor du vill. Krut Screen Recorder. Och sen tänker jag tipsa om att söka på download också, för man kan hamna på länkar som är lite trasiga annars. Om du går till krut.sourceforge.net så blir det lite trasigt. Utan du vill gå till den här som heter sourceforge.net/project/krut. För där finns det länkar som faktiskt fungerar. Och det är bra. Så dit går vi. Och du kan gå hit direkt om du vill det. sourceforge.net/project/krut. Om du använder Windows kan du säkert klicka på den här knappen direkt. Undrar om inte jag ska göra det, för det visar sig att det fungerar. Jag gör det. Det spelar ingen roll om du har Windows eller Mac. Jag sitter på en Mac och det här fungerar fint. För Krut är skrivet i Java, och Java kan du köra på i princip vilken plattform du vill. Så jag gör det. Download. Här får du upp en reklam. Det får inte jag, för jag blockerar reklam i min läsare. Och sen efter typ 5 sekunder så börjar hemladdningen. Här. Gud vad fint. Ladda hem, så har du redan en sån, för jag har testat det här själv innan. Ersätta. Jättebra. Ladda hem, 5 MB räcker för att sköta sånt här, och det är helt magiskt. Då tar vi och öppnar den. Klicka på den och då kommer den sippa upp det här. Så står det Windows Package, vilket man kan tycka är lite märkligt när jag sitter på en Mac, men så kan det vara. Och här, i den här mappen, ligger allt du behöver. Du behöver inte installera någonting, du bara kör det härifrån. Jag kommer flytta den här in till min programmapp på datorn. Nu vill jag byta namn på den här också, så jag kallar för Krut istället. Och sen så drar jag den här in i mina program här. Du kan lägga den precis var du vill. Vill du ha den på skrivbordet så kör på det. Klick. Krut. Här kan vi köra. Krut.jar är det du vill liksom använda för att köra igång. .jar är det alltså en form av Java-fil som man kan köra rakt av. Kör igång den. Alltså, det kommer från webbsidan, det kan vara farligt. Ja, visst är jag. Men jag är inte rädd. Och här är vi igång. När det här syns, då kan man spela in. Om jag klickar på record här, dum-dum, så håller den på att spela in. Och jag kan säga saker som tap-tap-tap-tap, och sen trycker på stopp. Då ser, händer någonting här i bakgrunden i katalogen. Det skapas en movie.mov. Och det var det som jag spelade in nyss. Om jag öppnar den, så ser det ut så här. Så. Jag är inte 100 säker på att det här faktiskt fångas i min skärminspelning nu. För jag tror att det är problem med att ha skärminspelningar i skärminspelningar och sånt. Men jag kunde definitivt se det här och höra det lite svagt. Jag har sänkt volymen rätt mycket. Så här finns jag, det fungerade. Men kan man säga, jag fick inte med speciellt mycket här av min skärm. Och det är lite bökigt att komma på hur man ändrar vad som ska spelas in. Jag stänger den här filmen. Man går tillbaka till Krut. Om jag trycker på det som heter Snap här, då får jag se en bild som visar vad den spelar in, liksom bara vilken area på skärmen den fångar. Och det här är inte det jag vill ha kanske. Jag kanske vill spela in den här, det här fönstret här. Då kan jag göra på det här viset. När Krut är igång så flyttar jag markören till övre vänstra hörnet. Trycker på kontrollknappen. Men vänta, jag börjar här förresten. Jag börjar klicka på den här. Så. Nu så ska jag bestämma ett nytt område att spela in på. Så sätter jag muspekaren i övre vänstra hörnet. Håller inne kontrollknappen på datorn. Flyttar till nedre högra hörnet. Och släpper. Så. Då har jag bestämt att den här rektangeln är det som Krut ska spela in. Jag kan testa det. Jag trycker på snap. Så får jag upp en bild. Och det här är det fönstret jag kan spela in nu. Kan vi testa det om jag vill? Record. Nu spelar jag in när jag klickar på saker här i mitt fönster. Jada, jada, jada. Stopp. Så. Då får vi en ny .movie-film här. Och byt namn på de här som inte blir överskrivna när du spelar in nästa film. Det är ett hett tips. Startar den här. Så får vi någonting. Jag hoppas att du ser det här, men det är inte helt säkert. Jag ser vad som händer här i alla fall. Så. Stänger den, stänger den. Jag tror att det går att hitta bättre sätt. Den här blir ganska stort. Det här är bara några sekunder långt liksom. Och det är ändå
6 megabyte nästan, typ 1 megabyte per sekund. Jag tror att man kan gå in i menyn här och ändra olika inställningar. Settings, save files. Här har vi det. Ja, olika inställningar då. Undrar om vi kan ändra. Det kunde vi nog inte. Ah, ja. Det går att ändra ljudkvalitet i alla fall. Bildkvalitet ser jag inte om vi kan ändra det. Men det kan du säkert utforska själv om du vill det. Men nu har du i alla fall tillräckligt för att komma igång. Hoppas att det blir användbart. Vi ses i en annan video. Ha det bra. Hej då.